Hej mina apelsiner och välkomna tillbaka till en sprillans ny video. Nu ska jag äntligen spela in den efterlängtade teoridelen där jag ger dig tips för att klara teoriprovet för körkort, alltså B-körkort då. Jag hade ju lovat er att jag skulle göra två delar, att ena skulle jag berätta tips för teori och andra ge tips för uppkörning, men det har dröjt lite och jag ber om ursäkt för det. Men here we are i alla fall. Innan den här videon börjar så vill jag bara lägga in ett litet samarbete från när jag var på min salong, Salong Beauty Corner. Följ dem på Instagram och boka tid. Där jag gjorde browlift och lashlift. Titta på det först. Som lovat så ska jag framföra lite tips inför teoriprovet och ha i åtanke att jag har gjort det här teoriprovet två gånger och inte för att jag kuggade det första gången utan jag har klarat det två gånger för att det gick ut första gången för man hade bara två månader på sig och sen gjorde jag det två år senare igen. För att börja lite recap så började jag mitt körkort när jag var 18 år och det tog lite längre tid än vad det gör för andra. Jag gjorde teoriprovet när jag var 18, fick godkänt men kuggade uppkörningen fyra gånger och därigenom gick mitt teoriprov ut och jag gav upp i två år och sen tog jag tag i körkortet igen nu när jag är 20 år och så fick jag körkort för drygt 3 månader sedan nu. Så i den här delen ska jag då ge lite tips för teorin och så gör jag ytterligare en del sen för uppkörningen. Mitt första tips är faktiskt, alltså många kommer hata mig nu och jag vet att det fungerar olika för olika människor. Vissa har svårt att läsa böcker, men körkortsboken, alltså för att du ska kunna förstå innebörden av frågorna och inte bara memorera svaren eller liksom använda olika appar och sånt, så måste du ändå veta i grunden varför det är så. Och om du inte pallar liksom läsa boken från perm till perm, så kan du ju ändå, medan du gör liksom olika test på nätet, så kan du ju, om det är någon fråga du har problem med eller kanske inte förstår, så kan du gå in och söka upp det i boken och kolla så att du liksom läser och förstår varför du har svarat som du har gjort. För det största misstaget jag tror folk gör är att de bara memorerar svaren och det kommer inte vara lika formulerat frågor på självaste provet sen. Mitt första teoriprov var otroligt enkelt, alltså jag fick verkligen det enklaste. Jag fick liksom fråga hur ska säkerhetsbältet sitta och liksom såna här skitenkla frågor verkligen. Och jag hade inte pluggat jättemycket till det heller, men jag fick 56 och 52 var godkänt och det var 65 möjliga tror jag. Andra gången jag gjorde teoriprovet hade jag pluggat mycket mer, men det var så mycket svåra frågor, alltså det var verkligen så här, alltså helt sjukt konstiga frågor. Och då fick jag också 56, men jag hade antagligen inte klarat det om jag hade pluggat lika lite som jag gjorde till första. Så jag fick ju samma på båda i alla fall, men det var ju med en annan kunskap jag hade den andra gången. I alla fall, så mitt första tips är boken. Det jag använde mig av var elevcentralen och det är det man oftast blir tilldelad av sin körskola tror jag. Men det finns ju även för er som inte går på körskola appar att ladda ner och köpa, typ ta körkort eller allt vad de heter. Det är en väldigt bra strategi att öva via appar och det och gör det också lite roligare kanske än att läsa en bok, för jag förstår att den strategin fungerar inte för alla liksom. Men mitt andra tips är att du ska absolut inte bara använda dig av en app. Och jag fattar att man vill inte köpa fler appar, men då kommer vi till mitt tips som jag gjorde. Jag hade ju elevcentralen som jag hade köpt eller som ingick i mitt körkortspaket på körskolan liksom. Men sen när det började närma sig teoriprovet så gick jag även in och sökte gratis test på Google. Och då brukar alla så här olika tjänster som har teoriappar och sånt erbjuda ett gratis teoritest. Och då gick jag bara in och tog alla de här gratistesterna på massa olika sidor. På så sätt får du ändå en liksom bild av vad för andra frågor som kan komma som kanske inte finns på just den appen du använder. Samtidigt som att du får se lite omformulerade frågor så att du ändå är beredd på att det kan komma. Det är sjukt mycket, för många frågor som inte fanns på elevcentralen fanns på de här gratistesterna. Och om fattar mig rätt nu menar jag att ni går in liksom, ni söker gratistest, ni tar första länken, gör den, nästa, alltså så att det är olika företag som har dem liksom. Och så gör man så att man får alla rätt på alla de här olika gratistesterna helt enkelt. Alltså även om du inte har köpt alla apparna så vet du ändå olika former av frågor fast din grund är i just den appen du har liksom. Och mitt tredje tips är att
nöj dig inte med att du bara blir godkänd, för att du måste ha marginal. Alltså för mig, alltså, det var sjukt viktigt för mig. Och man ska ju inte ta det för seriöst heller, för att det är många som har klarat det som kanske inte alls hade liksom jättehöga poäng när de gjorde sluttest på sin app liksom. Men om du vill känna dig säker och inte gå dit och känna sig osäker och nervös, så tycker jag ändå att man ska försöka kamma hem alla rätt på alla fall 5 prov. Alltså jag liksom i slutet så fick jag alla rätt nästan varje gång jag körde. Och det var för att då vet jag verkligen, ja men då har jag god marginal och jag vet att jag ändå alltså kan det. Mitt fjärde tips är att anteckna. Alltså det är mitt främsta tips, typ alla ämnen jag pluggar ju personligen på universitet. Och alltså om inte jag hade antecknat allting jag lär mig, eller liksom så här försökt processa allting och repetera och läsa mina egna anteckningar, så tror jag aldrig att jag hade klarat mig. Alltså det är verkligen, fast alltså alla har ju olika strategier, men det är någonting som funkar väldigt bra för mig. Alltså försök, alltså är det någonting du har kollat upp i boken som du inte har förstått, anteckna ner det. Eller om det är en fråga som du har svarat fel på, anteckna den och vad det var för rätt svar och varför det var rätt svar hela tiden. Och så har du liksom de här papperna som du kan repetera när du ska gå och lägga dig, så att du kan läsa. Femte tipset är att plugga teori samtidigt som du håller på att köra. Jag vet att det är svårt att göra så flera saker samtidigt, och jag förstår att det här kan också vara ett väldigt självklart tips, för de flesta kör ju upp och gör teoriprovet ganska tätt in på varandra. Men varför detta tipset är viktigt är för att du lär dig så mycket mer teoretiskt när du utför det praktiskt i verkligheten. För så var det i alla fall för mig, att jag, när jag hade lärt mig någonting teoretiskt, så hjälpte det mig jättemycket i körningen. Och tvärtom, att när jag körde och fick se olika skyltar och jag fick se lite hur det går till och hur man gör, så kunde jag också registrera det och använda mig i när jag liksom pluggade teori sedan. Så att de två hänger ju väldigt mycket ihop. Det är ju av en anledning man ska göra båda för att få sitt körkort. Mitt sjätte tips är självklart våra fina plattform här som ni kollar på just nu i YouTube. Alltså finns det något YouTube inte kan hjälpa er med? Alltså, förlåt om jag låter partisk nu och promota YouTube när man själv är en YouTuber, men alltså det kan man inte sticka under stolen alltså. Är det någonting du inte förstår och du kanske inte orkar läsa det i boken, alltså jag säger ju det, alla är olika. Ni kanske har enklare att se det digitalt än att sitta och läsa i en liksom formell bok. Skriv in vad du behöver öva mer på och alltså sök in det på YouTube, och så kan du, finns det alltid fler. Alltså det finns väldigt stort utbud när det kommer till körkortsvideos, alltså både inför uppkörning och teoriprov. Alltså det är jättemycket som har hjälpt mig via YouTube alltså för att jag ska få mitt körkort. Så använd YouTube, sök efter den informationen ni letar efter och försök att göra det roligare. Jag tror också att det finns olika människor som har lagt ut på YouTube olika teoriprov som har varit, alltså som kanske inte är samma frågor som du kommer få, men ändå liksom teoriprov som har alltså legit varit alltså för förslag på liksom riktiga frågor som kan komma på provet. Och så tror jag att det är att man, alltså jag vet inte exakt hur det är, men alltså att man får sitta samtidigt och anteckna, och så får man väl fram svaret och så får man väl pausa eller någonting i alla fall. Det finns ett stort utbud, det kan jag lova er, och det kommer hjälpa er jättemycket för er som kanske inte orkar läsa utan vill se det digitalt. Och så kan ni sitta och anteckna samtidigt eller bara liksom registrera det in i er hjärna. Mitt sjunde tips, jag är inte helt säker på vad den här sidan heter nu, men jag kommer länka den här nere, och det är inget samarbete absolut inte, utan det är bara ett genuint tips från mig. Jag hittade faktiskt en tjänst som var gratis, och nu menar jag inte att det här är tillräckligt för att klara er teori prov, utan eftersom att den är gratis kanske den inte har så stort utbud som just typ elevcentralen och ta körkort och sådana har. Men det är en väldigt bra komplettering och det hjälpte mig otroligt mycket, då elevcentralen inte räckte bara för att kunna klara teoriprovet för mig, utan då elevcentralen hade sina frågor och de här hade lite andra frågor eller andra formuleringar, så det kompletterade väldigt bra. Jag har ingen aning vad den hette, men jag ska kolla upp det, och det kommer finnas länkat här nere, och där kan ni registrera gratis, och den är legit för jag har haft den liksom. Och där kan du göra gratis teoriprov liksom, och det funkar skitbra för mig, och många av de frågorna kom faktiskt på mitt prov. Så det är en väldigt bra komplettering. Jag säger inte som sagt att ni bara kan använda den här, för det vet jag ingenting om, men om ni vill ha lite annan miljö i frågorna helt enkelt, så kan ni komplettera med den här hemsidan. Mitt åttonde tips, jag tror vi är på 8 nu, är att göra det roligt. Alltså sitt inte och pressa dig själv, utan börja i tid med plugget och gör det roligt. Alltså sitt och anteckna, gör lite färger, alltså, så är det med allt plugg för mig. Alltså gör det roligt och liksom försöker tänka att det är något kul, du kan
utmana dig själv och liksom så här, kanske hålla koll på vilken tid du får varje gång och liksom utmana dig själv eller alla rätt, eller försök ha liksom mål och göra det roligt så att det blir något kul av det hela och inte att du känner dig tvungen att plugga teori, utan det är någonting du ska lära dig av och som du behöver för att ta ditt körkort och så kommer hjälpa dig ut i trafiken. Mitt nionde tips är att i alla fall på elevcentralen så kan du, antingen är det någonting, nu är det länge sedan jag gjorde det här så jag vet inte riktigt, men det är någonting att man kan markera eller i alla fall öva på de frågorna som du har fel på eller något område som du behöver, alltså som du brukar fejla på och som du behöver repetera mer, så kan du göra test just inom det. Så försök skriva upp eller liksom registrera det här, alltså kanske däck eller bromssträcka, alltså någonting som du själv tycker är väldigt svårt, så övar du mer på det istället för att lägga all fokus på saker du redan kan, utan så kan du fokusera lite mer på de områdena du har svårare för, så att inte du sitter där på provet och så kanske det bara kommer frågor just på det området som du har svårt med, så att du är redo på vad som komma skall. Det var nog alla mina tips. Alltså för mig är det svårt att rekommendera det teoriprovet eftersom att jag alltid har haft väldigt lätt för mig teoretiskt, och det är inte för att skryta jag säger det, men alltså teoriprovet för mig var som en fluga, så det var bara kul för mig liksom. Jag gjorde ju det 2 gånger och klarade båda gångerna, och jag vet ju att det finns de som har jättesvårt för teoriprovet, så jag har ju lite svårt att relatera där, men i min uppkörningstipsvideo så kommer jag verkligen kunna relatera, för det var just det praktiska och uppkörningen som var det svåra för mig i min körkortshistoria, vilket jag har pratat om. Jag kommer länka min tidigare video där jag berättar om när jag fick körkort och så nere i beskrivningen. Men det blir ju svårt att relatera, men jag har i alla fall gett de tipsen som hjälpte mig till mitt teoriprov, och sedan i uppkörningsvideon kommer jag verkligen prata personligen och verkligen, alltså där har jag mer lärt mig mina misstag och verkligen så här registrerat av hur ska man göra, eller hur går man tillväga för att få körkort och få godkänt på sin uppkörning. Men teori har ju alltid gått bra, så att då har jag inte riktigt några misstag som jag har gjort som jag kan lära ut. Men jag hoppas ändå att några av tipsen hjälpte. Ni får jättegärna kommentera om den här videon var givande och om ni liksom ska ta till er något av era tips, eller om det var något nytt som ni lärde er. Så kommer det snart en uppkörningsvideo också allihopa. Glöm inte att följa mig på mina sociala medier och speciellt min Instagram, där jag uppdaterar väldigt mycket till vardags. Och där ni kan följa liksom, alltså få lite tips och se vad jag gör på dagen helt enkelt. Puss, hej, leva på dig. Mwah.